God afton! I dagens Daltan-nytt ska vi prata om Daltan när han släpper en ny CS-video som han exklusivt ville visa för just er när ni har gjort det här. Gilla, prenumerera och slå på notisklockan. Tack! Och när ni har gjort det, ja, då kan vi visa den. Så här kommer den. Ja, det är bra så! Hello guys. Hello. Hello. Motherfucker. How you going? Okay. I go B. One apps. One more. Men jag vet inte mer exakt hur man gör. I have a look you. Throwing grenade. Nice. You good teacher. Throwing smoke. Throwing fire. Yep, sounds slinger. Då kan jag inte köra lika mycket nu på B här. Nu måste vi ta A tror jag någon gång. Eller mid. Oh, that was nice. It's A. It's A. Area. Nice. Nej, jag är för sen. Top mid. Short. Nice. Eller, så fort man har tagit den första killen där så ligger man rätt bra till faktiskt. Okej, men då kör vi ett litet inhopp här innan vi kommer tillbaka efter den här pausen. Och jag ska bara meddela att efter den här pausen så kommer motståndarlaget att bli så mycket bättre mot vad de menar har varit. Jag vet inte om de fuskar eller om de bara helt plötsligt bara blev bra. Kommentera gärna ner för vad ni tror. Tycker ni att de fuskar eller är de bara mycket bättre? Återgå till videon. Jaha. Hur blev de så bra helt plötsligt? Window. Efter en liten teknisk timeout så blir de hur duktiga som helst. Nu kommer den svåra delen. Haha! Vi är tre stycken sådana.
Har. Where? One sec. Okej. Okay. Jag vet inte riktigt hur vi ska lyckas med det här nu då. Och de har blivit så himla duktiga på så kort tid. Stairs. Vi kollar igenom dem då. Nice. Throwing smoke. Cool. Flashbang. No. Jag säger inte att de egentligen fuskar, men man vet aldrig. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och glöm inte att prenumerera, gilla och dela med vänner och följ mig på Instagram, på X och på Twitch. Länken finns i beskrivningen och kolla på föregående video jag gjorde här uppe och se en sneak peek på kommande video här nere.